Vi slutade förra exemplet med att diva upp alltihopa, så nu har vi en sida som har blivit uppdivad ordentligt. Vi divade ju upp alltihopa för att kunna göra ytor av det. Och det är det som vi ska göra nu. Dags för stylesheet-filen att bli lite tuffare än den är just nu. Så, vi börjar att hitta på vad vi hade för ytor som vi skapade. Vi skapade ju en layout-yta. Sen hade vi en header-yta. Vi hade en content-yta. Hade en sidebar-yta. Sen så kom vi väl fram till foton. Jag hade en foteryta. Och efter foteryta så kommer vi vilja minnas att vi divade upp våra inlägg. Så vi hade en som vi kallade för inlägg. Och sen så gjorde vi rubriker och så vidare. Så vi hade en inlägg. Vi hade en som hette inläggrubrik. En som heter inlägg meta. En kallar vi för inlägg texten. Hade vi några mer? Får nästan tjuvkika här. Kan vi titta i våran loop. Vi hade en content, vi hade inlägg, inläggrubrik, inlägg meta och inlägg texten. Det var de div-ytorna som vi skapade. Så, våran stylesheet-fil börjar bli lite bättre nu. Nu innehåller den betydligt fler saker. Det första jag brukar göra är att färgmarkera alla mina div-ytor. Inte för att det ska bli vackert, men jag brukar lägga på någon slags färg på alla ytorna. Så det kan vi ta och börja med. På alla ytor som vi har så tar vi och lägger en färg. Det är möjligt att ni har något annat sätt som ni brukar jobba på, men så här brukar jag i alla fall göra. Och när jag väljer dessa färger så väljer jag inte färger som är vackra, utan snarare färger som sticker ut. Light green, blå. Vi kan väl ha en content med magenta. Jag tittar inte alls på vad det är för ytor som jag färgsätter, utan jag bara helt enkelt skriver massvis med olika färger här. Huvudsaken är inte att det blir vackert i det här läget, utan huvudsaken är att ytorna får tydliga färger. Kan vi komma på någon mer färg? Blå har vi inte använt. Så, först och främst lägger jag färger på ytorna. Det här är inte för att det ska vara vackert. Det märker vi säkerligen när vi trycker på den hemska reload-knappen där. Trycker på reload-knappen och det ser ut så där. Påminner mig om den här laddningssidan som fanns på Commodore 64-spelarna för en, vad blir det, 28 år sedan ungefär. Såg de ut så här och blinkade också. Det jag ville göra är inte att göra det vackert, utan det jag ville göra är att göra tydliga delar så jag ser var någonstans ytorna börjar och slutar. Det är det som är målet. Efter det är klart så kan jag börja och snajsa till det här lite grann. Jag vill till exempel ha att hela min layout, det vill säga hela min sida, ska vara exempelvis 900 pixlar bred. Så om vi gör den 900 pixlar bred och reloadar sidan så ser vi att vi har fått en gräns här. Nu har jag bara 1024-upplösning för tillfället, men vi ser att gränsen går här borta. Så nu har vi fått att hela sidan har en viss sidbredd. Om jag vill centrera min sida så finns det några olika sätt att göra det på. Jag brukar använda mig av, som ni vet så är det ju inte riktigt lagligt att centrera saker och ting eftersom
saker och ting egentligen inte får vara i center, men då tar vi och går bakvägen så att säga. Om jag sätter lika mycket mellanrum på höger och vänstersidan på min sida, så kommer det att se ut som om sidan är centrerad, av den anledningen att renderaren av webbsidan, det vill säga webbläsaren, försöker så gott den kan att få webbsidan att se ut på det sättet som jag skrev i stylesheet-filen. Så om jag säger att avståndet på höger- och vänstersidan ska vara lika mycket, så kommer den att göra sitt bästa för att fixa till det där, det vill säga centrera den. Jag vill ha en header. Headen vill jag ha en bredd på, och jag tycker att den lämpligaste bredden på den här headen är 100%. Jag vill ofta ange bredder på sidan i procentmått så att säga. Av den anledningen då, så kan du då byta bredden på sidan till något annat och fortfarande ha kvar layouten utan att behöva trixa med resten. Jag vill ha en höjd på min sida på 160 pixlar. Foten här nere, även foten ska vara 100% bred, och höjden på foten kan vara 100 pixlar hög. Sparar och tittar. Vi ser att vi har fått en headerdel som är 100 pixlar hög och 100% bred. Vi har fått en fotodel i orange där nere som verkar vara 100 pixlar bred och 100% hög. Vi går tillbaka till stylesheet-filen och fortsätter. Jag har en idé om att vi ska ha en hemsida med en stor contentdel flytande till vänster, och till höger om den ska det finnas den här sidebaren. Ovanligt va? En sidebar på högersidan. För att fixa det där så behöver jag säga att contenten, det vill säga innehållet på sidan, alla textfält på sidan, de ska ha en bredd. Låt oss säga att det ska vara 70% av webbsidan ska den vara bred. Sen vill jag ha en bredd på sidebaren, låt oss säga 20%. Det vill säga jag sparar 10% som luft däremellan. Contenten ska flyta till vänster och sidebaren ska flyta till höger. Titta hur det ser ut nu. Så där. Här har vi fått headen här uppe, och så har vi fått våran contentdel här, och vi har fått våran sidebar här ute, men inte är det speciellt vackert. Foten ligger till exempel helt fel. För att fixa den här foten så behöver vi under fotdelen klära så att vi avslutar alla floatar och såna här grejer, och så ser vi hur det ser ut nu. Vi har fått en footer här nere och sidbaren ligger till höger. Ser inte var sidebaren slutar här. Sidebar bakgrundsfärg light brown finns väl inte. Brown finns. Spara och reloadar, och vi ser där att vi har fått våra ytor. Som ni ser så är det inte speciellt vackert, men jag är inte intresserad av vackert, jag är intresserad av god kontrast. Och är det något vi har på den här sidan just nu så är det väl i alla fall god kontrast, tycker jag. Nästa del tycker jag blir är att ta hand om typsnitten. Jag tycker hemskt mycket om att separera stylesheet-utseende-grejer från stylesheet-text-grejer. Så jag gör en ny fil som vi kan spara för typografi.css. Kopiera det här krångliga ordet. Vi skapar en ny CSS-fil som heter typography,
Och i våran stilfil så importerar vi den här. Vi säger import vår fil som vi gjorde alldeles precis. Sådana ska det vara. Så, och så importerar vi istället allt som har med fonter att göra. Till exempel så kan vi då säga här att standardfonten för det här dokumentet, det vill säga det som finns i body, eller så kan vi säga standardfonten rättare sagt för content är 14 punkter Verdana till exempel. När ni skriver såna här direktiv som har med vilka fonter man gör, avsluta alltid med ordet sans serif eller serif eller mono spaced. Här kan man ju räkna upp en del konstiga typsnitt. Låt oss säga att vi tar helst vill ha impact till exempel, så kan vi ju räkna upp alla fonter som vi vill använda oss av som en kommaseparerad lista. Och då kommer den att kolla på, vi kan väl ta det här exemplet då, så kommer den att kolla om det finns typsnittet Helvetica, i sådana fall använda det. Om jag inte har Helvetica så kollar den, finns impact-typsnittet. Om det inte finns så tar den nästa, Verdana, och om jag inte har Verdana-typsnittet heller blir det sista alternativet sans serif. Sans serif, serif och monospaced är de tre typsnitt som alltid finns installerade. Det är inga så att säga riktiga typsnitt, utan det är bara, vad ska man säga, en typ av typsnitt. Så om jag skriver sans serif som sista alternativ så kommer den i värsta fall, om den inte har något annat typsnitt, så kommer den i alla fall att välja typsnitt utan seriffer. Och om jag avslutar med serif så kommer den att välja något typsnitt med seriffer, eller monospaced så kommer den att använda något monospaced typsnitt som jag har. Så jag importerar typography.css. Och i den filen så berättar jag vad det är för typsnittsgrejer som ska gälla. Kan väl titta hur det ser ut. Där kom den. Så här har vi då textsnittstol, eller typsnittstorleken. Den blev lite stor. Vi kan väl dra ner den till en 12 punkters istället. Det som jag vill kolla på nu är sizen på den där texten. För det är det som är så att säga grundtexten på sidan. Vad det gäller rubriker och sådana här grejer så kan vi alltid snygga till det senare. Om jag till exempel vill att den här texten, metatexten, ska vara lite mindre, så säger vi inlägg meta. För inlägg meta gäller att vi vill ha en font size som är kanske 80%. Om vi gör på det sättet, om vi använder oss av någon standard typsnittstorlek och sen så kan vi ange i procentform hur många procent av standardstorleken som vi vill ha, så kan vi då med hjälp av att bara byta här, byta storleken på typsnitten på hela sajten. Ser nu att vi fick en liten mindre text där. Kan väl fortsätta och styla upp det här lite grann. Sidebaren, även på sidebaren vill jag ha lite mindre text. Så vi säger att för sidebar ska det gälla att även här har vi en mindre text. Kolla på sidebaren så ser vi att texten blir mindre. Jag tycker fortfarande den är lite stor, den här texten som vi har i sidebaren. Så vi kan väl ändra den till 70%. Något sånt där. Sedan kan vi ta och börja titta på själva inlägget här. Inlägget i sig vill jag kanske ska ha en viss bakgrund.
Låt oss säga att inlägget inte ska ha den här skrikiga färgen, utan här har vi inlägg, bakgrundsfärg light gray. Den är fortfarande lite för ljus, men vi tar väl, kan väl kalla den för vit. Och så tittar vi på hur det ser ut. Här ser vi att det blev en vit text här omkring. Och så kan vi fortsätta helt enkelt och snygga till de olika delarna. Rubriken, den vill vi kanske också ha en vit bakgrund på. Vi har ju sett att saker och ting verkar fungera. Den här magentafärgen, den kan vi göra oss av med också. Sidebaren, ja, den behöver kanske inte vara brun, men den kan vara brun än så länge. Om vi vill till exempel ha den blåa ytan, om vi ska ta bort den blåa ytan här, för nu har vi faktiskt sett att saker och ting verkar fungera. Kan väl kalla det för vitt där. Och den här texten där vi har admin och vem som har skrivit inlägget, den hade vi satt till röd. Vi kan väl kalla den för vit också. Vi kan döpa om alla ytorna nu till något mer som känns bekant, eftersom nu har vi faktiskt kollat så att våra div-ytor sitter där vi vill, så att säga. Om vi vill till exempel ha en ram runt våra inlägg, kan vi lägga till det här. Border, en pixel solid gray till exempel. Borde ge oss en ram runt våra inlägg. Om vi sedan vill ha lite spacing så kan vi ju säga det. Margin bottom på varje inlägg. Låt oss säga 30 pixlar. Inte 390 pixlar i alla fall. 30 pixlar spacing mellan inläggen. Och sen så den här gröna ytan, den kan vi nästan göra oss av med nu, därför att nu vet vi att den här fungerar. Så light green-ytan, den kan vi väl kalla för vit också. Sådär. För att göra det lite tydligare att inläggsdelen och de här metadelarna är delar som vi vill ha, så skulle vi kunna kalla till exempel sidebaren, ge den en bakgrundsfärg. Låt oss säga B0, B0, B0. Får vi en liten gråare yta där. Ta något annat. Vill ha en liten ljusgråare yta. Där fick vi en liten ljusgråare yta. Den där färgen skulle vi kunna kopiera och lägga som bakgrundsfärg på inläggen också. Så vi ser att bakgrundsfärgen på inläggen är sådär. Och vad det gäller rubriker och textytor så kan vi nu ta bort de här färgvalen som vi hade där, så kan de använda samma färgval som själva inlägget hade. Sådär. Så nu har då inlägget i sig en liten, syns inte så himla tydligt faktiskt. Inlägget ska ha en background color. Kan väl lägga den här bakgrundsfärgen även för de här delarna där. Och så vidare. Nu har vi alltså då gjort en del på den här och jag har börjat och stila upp det. Om jag vill så kan jag naturligtvis fortsätta i ungefär tid och evigheter med att stila upp det här om jag vill. Men jag tänkte vi kan ta och lugna ner oss i alla fall. Det är ju ingen CSS-föreläsning det här. Så än så länge så har vi stilat upp det här lite grann i alla fall. Låt oss säga att vi vill ha lite utrymme under headern här förresten. Så under våran header vill jag ha en margin bottom på kanske 15 pixlar. Så jag får ett litet utrymme här. Sen är det som bekant bara att fortsätta och styla upp det hela. Men jag känner mig i alla fall, jag ska inte säga nöjd, men jag känner mig nöjdare i alla fall med hur det här ser ut. Så det här får avrunda den här delen.
Styla på ni bara. Jag slänger in handduken.